Caleri by Chiara Condello. Och Chiara Condello, hon är lite av vinlandet Italiens underbarn. Föddes på en vingård i vackra Predappio och här har hon valt att förvalta det historiska arv som området faktiskt är känt för. Chiara förfogar idag över en liten kalkstensrik mängd vingårdar som ligger ungefär mellan 150 och 300 meter över havet. Hon är väldigt, strävar väldigt efter att göra liksom viner som uttrycker en slags autenticitet och unika växtplatsen är viktig för henne, att det ska tala genom vinet. Och hon arbetar väldigt naturligt, försöker minimera liksom all påverkan man kan egentligen på själva vintillverkningen. Och ekologiskt jordbruk, manuellt arbete, det är två av de här nycklarna som har gett Chiara sin stora framgång skulle jag säga. Det är ståltankar, hon använder en liten del kolsyrejäsning eller massa som karbonik för att också då få en kanske fruktigare, lättare, mer ska man säga, modern stil på vinet. Absolut, absolut. Jag har ju då här valt två megaklassiker från Italien och från området ska vi ju säga. Ja. Parmaskinka och Parmigiano Reggiano. Inte parmesan. Nej. Eller ja. Man måste ha rätt uttal. Och det här är ju supergott. Alltså den här osten är ju det är en magisk ost om den görs på rätt sätt. Verkligen. Och får eller rätt sätt om man får lite längre lagring och det är lite på riktigt. Jag googlade faktiskt bara för att jag tyckte det var kul. Vet du hur mycket mjölk man använder för en sån här ost? Nej, det är ju stora ostar i och för sig. Ja. De är ju skitstora. Ja, de är stora. 550 liter mjölk går åt. Oj. För en liten sån. Eller en sån parmesan. Parmesan, ja det är inga dåliga grejer. Sen så gör man ju Parmigiano Reggiano. Namnet kommer ju från området. Så man gör det mellan Parma och Reggio Emilia. Just det. Och så är det massa regler för vad de korna får äta och hur de ska mjölkas. Och, ja, ja, det och så är väldigt strikt. Superstrikt. Jag brukar säga det. I trafik och politik får man göra lite som man vill. Men när det gäller mat och vin så är det... Då finns det regler till allt. Men man blir aldrig trött på Parmigiano Reggiano. Det är vansinnigt gott.